Hobbytravets egna heta stol finns här uppe vid utställarna då Cyber Relax-stolen från Friskonomen är på plats. Inger har precis provat en 7-minutrare. Hur var det? Jätteskönt. Blev knådad på ryggen. Känns det som att du kommer ta med en sån här hem i vardagsrummet? Inte i vardagsrummet, men kanske till jobbet i så fall. Hur kommer det sig att du nappade på att följa med på tjejkväll på Hobbytravet? Ja, inte... kom det sig? Det lät som en rolig grej, hitta på någonting med jobbet. Hur är travintresset? Det har inte varit så stort, men det kan bli. Har du fått några experttips av någon grannes kompis där som sagt, så här skulle du bli rik på hästar? Nej, det har jag inte. Men du har fått en god massage i alla fall? Ja, det har jag fått. Varmt välkommen. Ja, tack.